Tja gott folk, tänkte visa lite nya saker från Gator. De har kommit upp en lite nya spö, Black Titanium Elixir. Extremt fina spö. Så jag ska bara presentera dem och visa snabbt. Här har ni spöet, Black Titanium Elixir Pro Series Rod. Riktigt fina. Röd strumpa, det är nytt för år. Du har en ganska häftig detalj här bak. Elite Pro Series Elixir. Du har formantag bak. Så har vi gjort något helt nytt. Det är alltså ett greppvänligt kolfiberhandtag. Och detta handtaget gör att du faktiskt känner huggen extremt mycket mer. För det här handtaget blir i stort sett som att du håller i klingen. Så hugget blir mycket mer markant. Vi kör bisrullar på det. Passar perfekt. Ser riktigt snyggt ut. Du har jävligt snygga detaljer. Allting är rött. Fästet här. Extremt snyggt med detaljer. Allting är såklart. De har valt det bästa av det bästa. American Tackle som bygger dessa spör. Det är nog ett av marknadens absolut mest välbyggda spör om man kollar till komponenter. Så att jag kan bara rekommendera att gå och känna på dem i butikerna. De ligger väl på runt 4-5 i butik skulle jag tro. Det är som sagt ett premiumspö. Vi har fiskat nu ungefär en vecka med dem. Och kan bara säga att vi är extremt nöjda. Huggen känns betydligt mer. Du känner varenda litet pet. Oavsett om det är liten eller en stor fisk eller hur de hugger. Så att, fantastiskt. Kan bara rekommendera att hämta ett. Så att Gator Elixir Pro Series Rods. Fantastiska. Finns i 150 grams och 200 grams. Jag bara hämtat ett.